Turin var här. Och det var så länge sedan som jag ens sa det faktiskt. Det var ännu mer länge, alltså typ, så länge sedan jag gjorde en film. Det var så länge sedan jag gjorde någonting. Det var så länge sedan jag typ ens tittade på dockorna. Men nu har jag valt, bestämt, lovat. Nej, men jag har bestämt att jag ska försöka i alla fall. Att komma tillbaka till att faktiskt göra filmer. För att jag har saknat det så mycket. Det här blir bara en jättekort film. Egentligen är det en testfilm för att se. Se lite hur det är. Det har ändå gjorts om ganska mycket på typ 4 år. Sen jag var aktiv i hobbyn. Det har gjorts om väldigt mycket. Vad typ av filmer man vill se och allting sådär. Så det är ett litet test. Lite förklaringsfilm. Vad som har hänt. Det är för att visa Alex som är så fruktansvärt söt. Att jag inte vet hur jag har kunnat haft honom i en garderob i typ 4 år. Utan att ta fram honom typ en enda gång. Och sen berätta lite vad som har hänt i mitt liv. Och lite sådär som har gjort att varför jag är borta. Och sen lite planer inför framtiden. Men ni vet hur jag är. Om ni har följt mig länge. Att jag inte är den som man alltid kan ta på vad jag säger. Jag kan lova hur mycket saker som helst. Och sen blir det inte av för att helt plötsligt så händer det någonting. Men först några saker. Så jag tänkte först berätta vilka reborns jag har. Jag kommer göra en film med dem som jag har kvar. Så att de kommer att få vara med i en egen film där jag visar alla. Men jag kan berätta med namn och sen vill man veta vilka det är så kan man gå in på antingen min blogg där jag har lagt upp bilder. På min Instagram där jag har lagt upp bilder. Eller på, ja det var nog de bara som jag hade lagt upp bilder på. Så de som jag har kvar är Riley såklart, min stora reborn som är som en 5-åring. Jag har kvar Charlie som är som en 1-åring kanske, 11 månader och sådär. Jag har kvar Colin som är mer som en 2-åring kanske. Jag har kvar Alec och jag har kvar Sally. Det är hon som är skapad av för att se ut som att hon har Down syndrom. Så det är de 5 stycken som jag har kvar. Och tanken är att jag kommer ha kvar dem nu. Och sen om jag kommer skaffa några nya eller inte. Då tänker jag att det får tiden utvisa. Eller avgöra. Eller vad ska man säga. Vi får se vad det blir med den saken. Ja, vart har jag varit då? Jo. Det har hänt extremt mycket sen jag gjorde Reborn-filmer. Och det har gjort extremt mycket. Jag gjorde ett försök i att byta inriktning på kanalen, vilket inte gick så bra. Men jag är familjehem. Jag jobbar. Jag har funderat på att börja plugga. Eller jag har börjat plugga. Jag avslutade plugga för att det fanns tid för det just då. Jag har velat börja plugga igen. Så vi får väl se om det blir det eller inte. Men jag kände att jag behövde ha någonting roligt, tänkte jag säga. Allt det där som jag har sagt är roligt. Så det var inte så jag menar. Men jag behövde ha tillbaka en hobby. Jag kände att jag har liksom så här letat runt alla möjliga saker. Jag har provat allt möjligt. Men jag hittar liksom inte rätt. Men då insåg jag att det kanske faktiskt är så att jag behöver gå tillbaka till botten utav min hobby. Vilket är dockorna som alltid har varit. Jag gick igenom min gamla blogg för att kolla och jag såg att ett av de första inläggen därifrån var från typ 2011 eller 2012, jag kommer inte ihåg vart när det var. När jag fick hem min första reborn. Så att jag har varit i hobbyn så länge. Och jag känner att jag ska släppa det bara för att jag har haft lite mycket nu. Så att nu vill jag försöka hitta tillbaka. Och det var lättare att hitta tillbaka hit än att typ byta jobb. Så ja. Jag har då ett barn, ett familjehemsbarn egentligen. Men det är mitt barn. Just nu har jag en. Jag står i väntelista, låter så fel för det är inte det man gör. Men jag står i liksom
för ett till barn. Men det har jag gjort också i snart 2 år. Så vi får se om det blir av överhuvudtaget. Om det så. Men jag kände också att jag kan inte bara gå och vänta på det hela livet. På att eventuellt få ett till barn någon gång. Utan jag måste också leva livet däremellan. Jag har skaffat kanin. Eller vi har skaffat kanin. Jag kan visa honom i en annan video. Det är, hans rum ligger precis bredvid mitt barns rum. Och klockan är typ 8:30. Till och med 8:29 på kvällen. Hon sover. Så att jag vill inte gå in och störa i det lilla rummet som är bredvid. Där Nils är vår kanin alltså. Vi har skaffat fiskar. Vi har flyttat. Jag vet inte om ni har sett det, men jag har gjort en flyttvlogg så att jag bor inte kvar i den lägenheten där jag bor, i en större lägenhet. Men det var typ 1,5 år sedan. Så såg ni flyttvloggen för typ 1,5 år sedan, så har vi inte flyttat igen än så länge i alla fall. Vi får se om det blir en flytt till eller inte. Det har varit lite väldigt mycket problem med den här lägenheten. Och jag kan inte ens räkna hur många gånger hantverkare det har varit i den här lägenheten. Bara för att fixa saker som inte har fungerat, som har varit fel. Allting. Så att vi får se hur länge jag orkar bo kvar i den här lägenheten. För nu händer det hela saker hela tiden. Och det är inte mitt fel så. Det är inte jag som har sönder dem, utan det är saker som är fel med lägenheten. Och inte saker som jag gör, eller man ska säga. Annars då så är det ganska bra. Får jag nog ändå säga. Och nu är det kvar punkten med vad är nog tanken. Jo, tanken är att jag kommer börja göra, mitt mål är att göra 2 filmer, 1 eller 2 filmer i veckan. Och det kommer vara nya filmer med någon av mina reborns. Ett tag hade jag 13 reborns, så 14 till och med hade jag, men det var bara jättekort stund, jag hade 14. Men jag hade 13 ganska länge. Och då var det så mycket lättare att göra, för då kunde jag göra ungefär samma filmer. För då hade jag någonting som hette typ Outfit of the Day onsdag eller något sånt där. Så varje onsdag bytte jag outfit på en utav dockorna. Och så filmade jag det och så laddade jag upp och så berättade jag lite. Kanske om något som hade hänt eller något spännande eller intressant. En händelse eller någonting. Och jag tyckte så mycket om de filmerna. För dels så fick dockorna lite ombyten då faktiskt. Men sen så var det också kul att bara kunna få prata och inte göra ett rollspel eller inte göra ett tips eller inte göra någonting. Man bara kunde prata på. Så min tanke är att ta tillbaka den. Och sen om det blir varje vecka vet jag inte. Det kanske blir varannan vecka eller någonting. Det är väl sånt vi får jobba oss fram. I och med att jag nu bara har 5 stycken reborns. Sen skulle jag vilja börja med rollspelen igen. Däremot så tror jag, jag vet inte, jag måste titta och avgöra lite mer. Men att Riley inte kommer kunna vara med i rollspelen som hon har varit förut. Och då måste jag göra nya familjekonstellationer i min rollspelsfamiljer. Hur jag ska göra det vet jag inte. Så det får vi se. Men Riley, det börjar märkas att hon är sådär 10 år gammal och börjar tappa lite färg, det börjar liksom, och jag vill inte att hon ska bli helt färglös. Så att jag är lite rädd om henne nu, så vi får se, hon kanske kommer vara med på något litet hörn eller någonting. Man skulle kunna låtsas i så fall att ja, men hon är så stor, hon har valt att inte vilja vara med, men man kanske ser henne en liten bit eller någonting i ett rollspel om jag inte väljer att göra om familjerna. Men annars kommer Charlie att vara med. Hon märks också. Hon börjar bli sådär 12 år. för att hon börjar också tappa lite färg och lite sådär. Men hon är inte lika. Eller hon är värre än Riley. Men hon är lättare. Hon ser, man ser det inte på samma sätt på henne. Så att vi får se hur det blir med de två. Colin, Sally och Alec är fortfarande i fantastiskt skick. Så att de kommer åtminstone bli rollspel med. Men jag återkommer, jag måste känna efter lite, känner jag, hur vi ska göra med den saken. Sen har vi hur vi ska göra med rollspel, vad för typ av rollspel. Så att det får ni jättegärna tipsa om ni vill ha liksom en dag
en morgonrutin eller jag vet inte vad folk gör längre med Remore, så det måste jag också kolla. Och sen tänker jag kanske någon gång ibland också ladda upp någon gammal film för er som nya eller vad man ska säga som kanske inte har sett de filmerna. Det kan vara intressant att se vart jag kommer ifrån, tänkte jag säga. Men en annan sak som kommer att vara nytt med det här, det är att jag återigen kommer gå tillbaka att inte visa mig själv. Och det beror på sekretess och känslighet i det yrket jag har, men också som familjehem, för att inte visa, alltså för att inte röja identiteter och sådär för mycket. Är man jätteintresserad så finns det gamla filmer på mig, hur jag såg ut då för ett x antal år sedan. Det har ändrats, så att det är inte säkert att man skulle känna igen mig bara för att man såg videos på mig förr i tiden. Men så är man jätteintresserad så finns det videos på mig. Så då får man gå tillbaka i arkivet och leta efter det i så fall. Men jag hoppas ändå att ni vill vara med ändå. För det är väl ändå inte för min skull ni är här och tittar i så fall. Utan det att det är dockorna som ni tittar på. Nu tänker jag att jag ska avsluta den här filmen med att säga hejdå. Och Alex, ska jag säga hejdå? Vi hade lite damm där. Hejdå Alex. Hejdå. Så sett. Dröms. Sett. Så titta. Här. Och så tänker jag att vi hörs en annan dag. Och jag kommer som sagt göra en film ganska snart om vilka Reborns jag har kvar och vad var lite sådär. En liten kortare film kanske. Presentera dem, presentera Kit, berätta lite om dem och sådär. Och sen så tänker jag att vi börjar snart i alla fall med de vanliga filmerna. Så, vi ses. Tack för att ni har tittat på den här filmen. Så ses vi en annan dag. Hej då!